Hej och välkomna till det här specialprogrammet. Jag sitter med Stefan Ljungqvist som just nu är aktuell som lurch i familjen Adams. Hej Stefan. Hej Olof. Tjena. Olof ska jag säga. Du är Olof, ja. Stavat med V. Ja. Yes. Just det. Ja. Och du är ju en mångsidig artist som sysslat mycket med revy och musikaler och visor och så. Vad, ja. Vad du mest haft, så att säga, vad är du mest stolt över? Oj. Det var en svår fråga. Jag har ju gjort så ofantligt mycket. Jag har hållit på i 45 år är det väl nu. Men det jag är mest stolt över, ja, det är en bra fråga. Men jag tror att det är Tävje, Spelman på taket, som jag gjorde på Storan här och på Länsteatern i Skaraborg på 90-talet. Och sen gjorde jag en uppsättning av Enkelman Jarl på Lisebergsteatern. Det är nog de två roller som jag är mest stolt över. Måste jag säga. Men sen har jag gjort så mycket. Jag har gjort opera och revyer som du säger. Och farser och komedier och musikaler och allt som du kan önska dig. Filmer inte minst. På Polisman Larsson i Strömstadspoliserna. Det var ju också en höjdare. Och det är väldigt mycket om jag skulle skriva upp det så här på en lång lista. Hur var det att spela polis? Ja, det var roligt. Vi var ju en fantastisk gäng som gjorde det där, och framförallt Per Oskarsson i spetsen som gjorde polischefen. Fantastisk människa att jobba med. Mm. Det var, och vi hade ju så roligt där uppe i Strömstad. Och vi gjorde ju fem omgångar, så vi var ju där fem långa perioder emellan 82 och 95. Jätteroligt. Mm. Och han var ju en person den här Larsson som gick hem i stugorna. Han var ju lite småkorkad, men han ville ju så väl, men det blev inte alltid riktigt. Men i slutändan var det alltid Larsson som löste fallen. Mm. Det var lite kul att vara hjälte. Den blev ju väldigt populär. Väldigt populär. Och sen har den kommit ut på DVD för några år sedan och säljer ju ofantliga mängder. Alltså. Mm. Man förstår ju att det var något speciellt med de där poliserna i Strömstad. Mm. Ja, sen blev du ju censurerad på Göteborgs ungdomsgårdar också. Alltså det har du letat upp, ja. Hur kändes det egentligen? Ja, det var ju inget som jag tog så illa vid mig för, men det var att jag sjöng lite för mycket fräckisar. Och sa lite fräcka ord och sådär, men så det som jag sa på den tiden och sjöng idag skulle ingen ens höja på ögonbrynet för det. Så det där vid lag kan man ju säga att det har hänt mycket på de här 40 åren. Mm. Vad var det du sjöng då bland annat? Ja, det ska vi inte gå in på här, men det var fräcka visor kan man säga. Ja. Okay. Det var saker som rimmade på hitta, kommer jag ihåg vad det nu kan vara. Och det rimmade på duk och ja, lite sådana. Okej, okay. Så vi går över till nästa fråga. Ja, vi gör nog det. Ja. Censur. Ja. Mm. Du har ju gestaltat Carl Michael Bellman också. Jajamän, och det var så det började en gång i tiden nästan, det var 1970. Så blev det ju lite sensationellt så att en göteborgare fick göra det mest stockholmska som finns, nämligen Carl Michael Bellman i Stockholms stads Bellmanspel. Och det gav ju min karriär en rejäl skjuts. Mm. För det skrevs väldigt mycket i alla tidningar, ifrån Hänt i veckan till kommunisternas tidning. Så här, i alla tidningar stod det om att en göteborgare ska göra Bellman. Mm. Men det gick bra. Det var roligt. Det måste ha varit fantastiskt att ha fått gestalta honom. Ja, visst var det det. Det var helt otroligt. Och sen när jag började min teaterkarriär faktiskt på Borås stadsteater så spelade vi där en pjäs som heter Haren och vråken. Och då fick jag gestalta Fredman. Den här figuren som Bellman skriver så väldigt mycket visor om. Där knöt jag ihop säcken på något sätt. Det första var 1970, det andra var 1978. 78. Mm. Det är några år sedan. Det är några år sedan, ja. Är det någon mer du skulle vilja gestalta? Nej, ibland så frågar folk, finns det någon roll som jag skulle vilja göra? Ja, det finns faktiskt en roll och det är en pjäs som heter Katt på hett plåttak. Det finns en roll som heter Big Daddy. Den skulle jag vilja göra. Ja. Får vi hålla tummarna? Ja, vi får göra det. Vad är kärnan i ditt arbete, Stefan?
Ja, det är också en bra fråga, men att roa publik, om det nu är i dramatiska pjäser eller att spela komedier eller sjunga. Publiken ska ju ha leverans. De har betalat biljetter för att se mig. Och då är kärnan i arbetet det att de ska gå ifrån salongen nöjda. Mm. Och då, jag är ju egentligen sångare i botten. Men jag har spelat väldigt mycket talteater också. Och i varje gång man står på scen så är det ju en fråga om att leverera till publiken. Mm. Det är kärnan, tror jag. Ja, du har ju en fantastisk basröst, vilket vi fick höra i teaterbåten. Varför började du sjunga? Ja, sjungit har jag alltid gjort. Från 3 års ålder. Och sen blev det gossopran i skolkören och sen så började jag ju spela gitarr och då blev det, hade jag en rock'n'rollgrupp i ett par år. Och sen efter det så blev det trubadur och så blev det trubadur X. Och parallellt med det så läste jag till ingenjör, elektroingenjör. Men när jag slutade den utbildningen eller fick min ingenjörsring så hade jag lite jobb över sommaren. Så jag tänkte jag söker inte jobb som elektroingenjör nu utan jag väntar. Mm. Och sen har det bara rasat på. Från 68. Och så kom ju då Bellman 70 och sen blev det ju operaskolan 72 till 75 och sen var det mycket konserter och lite opera och sen blev det, var jag på Borås stadsteater ett par år och sen kom Hagge Geigert in i mitt liv. Då var jag med honom i 7 år i sträck där. Och sen gjorde vi väl en 5 pjäser till så att väldigt mycket över Lisebergsteatern har det varit. Ja och sen har det liksom bara gått på. Ja. Nu är jag här på Lorensbergsteatern och spelar Lurch i familjen Adams, vilket är en kalasroll i min ålder. För det är ju en roll som inte innehåller, jag behöver inte lära mig någon text, inga repliker, utan hans enda som han går runt och säger det är ju och det repeterar i 7 veckor för att komma in och säga med jämna mellanrum. Ja, det är fantastiskt. Ja, Jag såg det som att få guldklocka efter lång och trogen tjänst i teaterbranschen. Absolut. Du har haft en fantastisk karriär. Ja, och det här är så roligt alltså, att fortfarande få vara med vid 65 års ålder i en sån här stor och fin uppsättning som detta är. Alltså. Jag kan rekommendera att gå och titta på familjen Adams. Jättebra. Ja, sen har du ju faktiskt också spelat in en röst till Disneyfilm. Ja, flera. Jag har gjort flera. De största jag har gjort är väl Pocahontas. Jag har gjort den elake guvernören. Och sen det jag är mest stolt över när det gäller den biten, det är ju Ringaren i Notre Dame. Där jag gör den elake Frollo. En fantastisk roll. Och där är ett par sånger som är rejält svåra och tuffa, men det gjorde vi nog rätt bra. Jag tror jag blev utnämnd till någon på YouTube, så hade någon sån här omröstning om bästa Frollo i världen. Mm. Jag tror jag hamnade på, ja jag var topp 20 i alla fall. Ibland alla röster i hela världen. Fantastiskt. Ja, det var jättekul. Hur lång tid tog det arbetet? Ja, det roliga är ju idag, jag var ju med och dubbade filmer när det var något som hette Fragglarna gick på 70-talet. Då fick man ju sitta i ett rum, alla skådisarna samtidigt. Och så tittade man på en tv-skärm och sen så måste man lära sig alla repliker utantill för att tajma med läpprörelserna på filmen. Men idag när du går in och dubbar en film, då sitter du ensam. Du träffar aldrig någon som är med och dubbar de andra rösterna. Och allt går på data så att du hör den engelska förlagan i örat och så gäller det att säga din svenska replik på exakt samma tid. Du behöver inte tänka på läppsynk. För sen när de kollar det här på filmen då, så kan de flytta hela repliken sen. De kan dra isär den, de kan skjuta ihop den. De kan göra mellanrum mellan ord så att det går fort. Alltså en långfilm gör en hygglig dubbare gör den på 2 dagar. På 2 dagar? Ja. Om det är musik. Är det bara tal så gör man det på 1 dag.
Det var intressant att veta faktiskt att det går till så. Ja, det roliga är att om man tittar på varje figur i en tecknad film och räknar ut hur många sekunder är han egentligen i bild. Mm. Det är inte särskilt mycket, även om det är en huvudroll. Mm. Det är ungefär som man säger, det är en bra... hur många sekunder har Messi bollen i en match när han spelar för Barcelona? Han kanske inte har bollen mer än 25 sekunder på en hel match. Mm. Men han springer, men när han har bollen, det är ju bara att han kickar den vidare eller skjuter mål. Ja. Och det går ju på en sekund. Ja, just det. Så det är lite kul att tänka i de banorna. Ja. Ja, just det. Du var ju aktuell här nu med Lurch då i familjen Adams. Varför tycker du man ska gå och se pjäsen? Det är en fantastisk uppsättning. Dels är det ju en cast som är alldeles enorm, alltså rollbesättning. Med Claes Malmberg och Petra Nilsson på topp. Och Lasse Kroner som gör en underbar fester och jag gör en rolig Lurch. Och Jessica Sandén, Mikael Risbäck och 10 dansare, sångare, 13 musiker och en fantastisk musik. Så när du sätter dig i salongen så är det som om du skulle kunna förflytta dig till Broadway. Det är alltså världsklass på den här uppsättningen. Därför ska man gå och titta på den. Gör det. Har du något drömprojekt? Nej du, nu är jag för gammal för drömprojekt. Nu ägnar jag mig åt att umgås med mina barn och barnbarn. Jag har ju en son som har tagit över min mantel och är på väg att bli stor operasångare. Och min dotter har gett mig 2 barnbarn som tar sin tid i anspråk. Nej, jag har inga drömprojekt. Jag tror att jag har fått vara med om allt en artist kan önska sig att få vara med om. Hur har ditt karriärliv påverkat ditt privatliv? Ja, det där är ju en fråga som är också svår att svara på, men man ska ju inte tro att bara för att man är en god gubbe på scen så är man ingen social stjärna. Det här med att man ska ge så mycket på scen, det har nog påverkat att ibland när man går in i väggen eller ja, som det är så vackert heter, när man har gett så mycket på scen och inte fått tillbaka lika mycket, då kan man nog bli väldigt osocial. Och det, på så sätt har det påverkat mig. Mm. Å andra sidan har det ju gett mig så otroligt mycket med resor och jag har fått resa runt hela världen och sjunga med olika konstellationer, orkestrar och allt sånt där. Men just det här med att det som har påverkat negativt är väl att jag kan vara väldigt osocial. Jag tycker om att sitta ensam hemma, stirra in i en vit vägg och inte tänka på någonting och bara tömma och fylla på batteriet så att säga. Men så är min privata, så jag har ju haft jobb som frilans i 45 år och det har ju också gett mig en fantastisk ekonomi. Jag är ju ekonomiskt oberoende idag. Kan njuta av livet i fulla drag som pensionär. Och ändå kunna vara med i en sån här fantastisk uppsättning. Helt fantastiskt. Ja, det är helt. Jag är så tacksam och det är otroligt. Vad gör Stefan Ljungqvist om 10 år då? Ja, då spelar vi nog familjen Adams fortfarande. Familjen Adams 2. Ja, just det. Nej, men den här ska ju gå nu ett par år. När man börjar komma upp på 65 så börjar man ju tänka på att nu... Jag känner mig pigg och god fortfarande, men sjukdomen kan ju slå till rätt fort. Så. Jag räknar nog inte 10 år fram, men om 5 år så är jag fortfarande på scen, hoppas jag, i något sammanhang. Jag är ute och sjunger mycket och nu är det mer och mer pensionärsklubbar. Jag går ut ibland med gitarren bara och kan erbjuda då en liten show för en fattig pensionärsförening som kanske inte kan betala så mycket. Jag känner viss glädje att kunna göra det alltså. Och det kan jag nog hålla på med tills jag lägger näsan i vädret. Då får vi hålla tummarna för dig, Stefan. Vi gör så. Gör vi. Det är gott. Tack för det, Olof. Tack.